Hej allihopa! Tjena, tjena! Hej, hej! Vi är här på Skrapan och idag är det Love Reaction på Alla hjärtans dag. Vad ska vi göra? Ja, vi sprider kärlek runt om i Skrapan. Vi kommer filma reaktioner i verkliga livet. Spännande, nu kör vi! Jag måste bara säga, jättefina mössor ni har. Ja, cool. Supersnyggt! Tack! Tusen tack! Du har en jättefin klocka, så att jag måste göra tillbaka med den. Hej! Hej, hej! Vilket fint leende ja, du har! Du har så glada ögon! Jag måste bara säga att du är jättefin med din rosa sjal och rosa väska. Tack så mycket! Det är på år. Tack. Så supersnygg. Snyggaste killen här i stan. Ah, tack så mycket. Tor. Tack. Tor. Why? Jag vill why? Bara säga att du är superfin. Varje gång jag är rufsig och så här faller. Alltså. Du är också söt. Du är också söt. Alltså, du är så fin. Du är jättefin i din toalettsäck. Och du fantastiskt i din jacka. Vad fina ni är. Vi delar ut lite komplimanger. Ja, men så trevligt. Du ser jättefin ut idag. Tack. Jag vill bara säga det. Bara passa på att bjuda på en komplimang. Ni ser jätteglada ut. Ja, tack. Ni är era randiga tröjor. Jättegulliga. Passar jättebra i din mässa. Ja, det. Ja. Tack så mycket. Men glöm inte, du är jättefin. Ja,